Samuel har misslyckats med allt han testat på. Så idag ska han börja om helt på nytt. Han har flyttat till en ny stad för att gå om skolan för att kunna hitta sig själv. Eller som Joel själv säger. Vi börjar på ny kula. Man får ta det från början helt enkelt. Kommer han att bli accepterad bland de andra eleverna? Och kommer han att sköta sig? Det får vi se idag i spelet Bad Guys at School. Låt simulationen börja. Dag 1, här har vi mig, the new kid at school. Woo! Så det här är alltså mina vänner då, I guess. Det är de man vill vara umgås med mycket. Okej, nu ska vi se här. Hej, vill du bli min vän? Varför vill ingen bli min vän? Hallå? Vill du bli min vän? Ingen vill bli min vän, så störigt alltså. Okay, det här är the bad guys. Det är de som är de populära på skolan, det vet ju alla om. Så om jag vill bli accepterad i den här skolan, då måste jag göra deras bidding. Och deras bidding är då att jag ska tagga 5 stycken väggar på skolan. Ja, det är lite som så det brukar fungera faktiskt. Okej, här, nu kör vi lite tagging. Eller? Varför kan jag inte tagga? Sprays in the music classroom. Jag måste läsa allt. Okej, jag måste till musikklassrummet. För där finns det spray. Vart är musikklassrummet då? Där står det computer class. Där är det music. Vart är vi sprayflaskor då? Där. Okej, bra. Nu har jag sprayflaskor. Nu jävlar. Shit. Kolla, jag kan bara hoppa ner från taket som Spider-Man. Ja, snyggt av mig. En vägg är taggad. Okej, jag måste lämna mitt namn. El Boel. Eller Boel bara kanske. Boel blir bra. B O E L. Precis, Boel, jajamän. Nu kör vi. Det är det här hon ville. Alltså han springer ändå kring med flaskan lite i för högsta hugg, kan jag tycka. Lärarna borde bli misstänksamma. Woo! Ja, mission complete. Go see the bad guys for the next mission. Bli accepterad på skolan, det är fan viktigt alltså. Hej. Nu har jag gjort eran bidding. Use the fire extinguisher for on 5 students. Oj, vilken liten prankster man är alltså. On 5 students alltså. Så, ut här. Ingen lärare får se mig använda den här. Nej! En lärare tog mig! Joel blev tagen av magistern och fick kvarsittning. Om du ska spraya ner folk måste du göra det lite mer diskret. Joel, vi kör igen. Är det en lärare? Nej, det är det typ inte. Okej, så. Det är lärare. Där är en lärare. Ja. Ja! Nice! Ja, men alltså, jag tycker ändå att snart har man väl deras respekt ändå. Okej, vad vill ni nu, mina kungar? Throw paper airplane at the girls' dormitory. Undrar om jag behöver hitta papper för det. Eller om jag bara kan gå dit. Nej, här finns papper. Tjejer har ju tjejbaciller. Därför måste jag kasta flygplan på dem. Det vet varenda kotte ju. Det vet ju varenda kotte! Speciellt för att bli accepterad av the bad guys. Alltså jag menar, alltså de säger ju det. Och då måste jag bara göra det. Girls dorm. Här inne. Får jag gå in här bara? Det känns olagligt där. Hur? Jag kanske bara ska sula rakt fram där in i fönstret där kanske. Ja! Yes! Alltså det här måste de verkligen uppskatta. Alltså jag kastade ett flygplan in där ändå. Alltså det är fan lite sjukt av mig. Smash up the principal's car with a baseball bat. Ja. Alltså rektorn är ändå rektorn liksom. Det är dags att han får det han förtjänar. Ja, jag har ett baseball bat. Nu är det dags att gå till rektorns bil. Jag menar, alltså rektorn, han kan fan ta och dra åt helvete alltså. Vet han hur jobbigt det är att gå i skolan eller? Åh jävlar! Oh my god! Oh shit! Oj då! Det gick bra.
Det var bara ett gäng bilar som exploderade. Oj! Rektors bilar, herregud. Ah, ja. Det är dags för mig att gå tillbaka och se om jag blir accepterade. Hallå boys! Win fight in the cafeteria. Alltså jag tror att nu borde jag väl typ vara accepterad av dem. Cafeteria. Cafeteria. Principals office, det är inte cafeteria. Det här kan vara cafeterian. Ja, det är cafeterian. Start and win a fight. Det här verkar vara en riktigt nördig person, så att jag kommer nog vinna. Alla vet att folk med glasögon är nördiga. Nu kommer jag vinna den här fighten. Jag tar och pucklar på den som är lättast. Så! Jajamän! Congratulations! End of day bike! Joel har klarat första dagen i skolan. Han har både sprängt rektorns bil och slagit ner en oskyldig elev som faktiskt är jättesnäll. Men än är han inte accepterad. Låt oss se hur det går för Joel under nästa dag. Det man också måste tänka på när man är ny på skolan eller ny när man är nyinflyttad, det är att man också måste bo någonstans. Så jag tänker, här finns ett gäng med hus. Kan jag inte bara liksom säga bara, ja, det här bor jag. Ja, men det här känns nice. Det här är mitt hus. Det är lite tomt kanske, men det är ändå nice. Och det finns pengar här. Det ligger pengar utspritt överallt liksom. Det är ju bara att ta, eftersom det är mitt hus. Ja, men det är liksom mitt crib här. Det är jävligt soft. Mycket öppna ytor, inte så mycket fönster. Men alltså, vem fan behöver titta ut liksom? Det är ingen som behöver det. Sen så, vart jag sover. Ja, man kan sova vart som helst, spelar ingen roll. Man kan sova här. Man kan sova här. Här kan man sova. Så, här har vi mitt hem. Perfekt. Allt man kan behöva i en crib. Inga problem. Så då tar vi en tur här på in the neighborhood liksom. Med min bil, inga problem. Woo! Oj då. Oh, det finns hajar här. Nice. Hej hej. Så jävla sjukt att det finns hajar på den här ön vi typ bor på. Så här, jag tror ändå jag kommer trivas här faktiskt. Det är vaktat av hajar för guds skull. Vi har hajvakt! Nu känner jag lite så här att jag kanske måste träna lite. Jag har varit en hel del stillasittande faktiskt. Kanske ska ta och spela lite, jag vet inte, amerikansk fotboll. Det här känns som en amerikansk småstad. Här spelar man rugby. Är det amerikansk fotboll? Är det rugby eller amerikansk fotboll? Nu kör vi. Jag har den! Nej! Jag har den! Oh my god! Oh my god! Nej! Hur vinner man där? Oh shit! Jag måste springa från brand! För alla älskar mig! Är de efter mig? Ja, de är efter mig! Nej! Ja, jag flyr ner i vattnet! Ah, de drog. Det finns ingenting bättre än ett svalkande dopp i poolen alltså. Han är ändå på mig. Jag dödar honom. Oj, vad snabbt han börjat av. Döda. Ja. Sådär. Det är så man måste ta i tur med sina problem. Det finns inget annat sätt att ta i tur med dem. Men ingen idé att slåss mot mig. Ja, så går det till. Oj. Oj då. Joel har börjat tvivla på sig själv. Har han verkligen skaffat sig någon vän? Eller blir han bara utnyttjad av the bad guys? Joel har bestämt sig. Jag kommer nog att flytta härifrån också. Men det hade varit kul om vi kunde lämna något efter oss. Någonting som gjorde att vi verkligen blev ihågkomna. Och jag kommer att tänka på de där hajarna vi såg förut. Hade det inte varit kul om vi på något sätt får in dem i skolan? Så att alla kommer ihåg vem som var där en gång i tiden. Ja! Kolla in det här! Helt otroligt! Ni kan alla dra åt helvete! Nu jävlar! Jajamän, en haj! Jajamän, en haj! Nej! Joel blev relegerad från skolan för att ha tagit med sig en levande vit haj in i skolans lokaler som åt upp
5 elever och 2 lärare. Men Joels resa fortsätter för att hitta sitt kall i livet. Nu finns det bara en sak för er att göra. Och det är att prenumerera på kanalen. Och att ni ska göra det nu. Gör det nu!